So come on over, we can pass it. Tja, mina vänner! Jag hoppas allting är fett bra med er. Idag står vi här vid startlinjen. Det är en massa Subarus bredvid oss, vi mår hur bra som helst. Vi är i Forza Horizon 4. Och det som händer idag är förhoppningsvis att vi kommer vidare i spelet. För vi har 1000 mer influence vi behöver ha. Alltså typ 1000 nya fans. Så att när vi får det så kommer vi alltså komma och testa det spelet. Så att vad ni än gör, tryck på prenumerera-knappen. Jag lovar, vi kan testa ifall alla bara trycker på prenumerera-knappen. Det kanske funkar, vi kanske blir får fler fans i spelet också. Jag lovar, det är så det funkar va? Eller hur? Är det? Är det någon som har hållit det? Men, hallå, vänta, hur fint var in den här lacken? Den är en jäkla sjuk rapper. Jag har sett att krocka in i väggen, men det är så bara den snodde min uppmärksamhet. På riktigt. Vi har hört att folk som har så här. Typ såhär folk som har såhär, jag såg någon såhär video. Det var en amerikansk youtuber som köpte en Ford GT alltså. Jag kommer ju kolla såhär på snubben såhär Minecraft videos när jag var liten liksom. Och nu såhär jag glider runt i Ford GT. Så jag bara, du, där är fan nice. Det är såhär, det är nice. Men han sa det, han hade någon video som han gjorde. Alltså såg en såhär han sa att han tycker det är såhär jobbigt eller såhär läskigt. För folk ser ju den här Ford GT, alltså nya 2017 år. Och den är snygg, den drar uppmärksamhet alltså. Det är en riktig monsterbil. Och han sa att folk ser den typ på motorväg och då så här, alltså man åker ju mot det man tittar på. Så de tittar på den så här och så kör de rakt in den. Så han typ alltid rädd att folk kommer asnära så här krockar in den. Jag antar att det så här hänt ett par gånger och bara ser bara vänta lite varför ligger den bilen en meter ifrån mig liksom. Så här ligger tre filer fel. Typ så. Det blev lite sån känsla nu när jag körde förbi den här Silver Subaru. Det bara vänta lite och bara kör rakt in en vägg. Det är jobbigt alltså. Lite tuffa tider. Hörrni, vill ni ge rätta? Jag tänkte på det att jag vet inte vad för placering vi måste komma på för att få våra fans. Alltså eftersom det är bara 1000 fans vi ska ha, så tror jag att det inte är så jättestress alltså. Eftersom det är liksom rätt lugnt. Hade det varit fler fans, då hade vi nog varit kunnat köpa lite mer. Men vi har gjort rätt bra ifrån oss på alla andra grejer. Alltså när vi gjorde, vad heter det? Alla typ såhär hopp vi har gjort har ju fått typ 3 stjärnor på och alla sådana saker liksom. Så att vi har liksom cashat in mycket från innan. Jag vet inte hur långt det är kvar i racet och är inte framme snart eller? Alltså det känns som vi var på tredje varv, fuck. Eller vart är mållinjen? Mållinjen precis där framme. Oh my god, nej förlåt! Jäklar på att köra över en höna alltså, mannen! Det var inte meningen. Allt under kontroll dock, jag lovar. Jag tror den flög iväg. Jag tror den klarar sig. Finish! Ej, vi gjorde det! Jag är inte jättesäker på att jag tycker om den här nya mållinjeskärmen alltså. För så fort man går igenom mållinjen så kommer man till någon sån här Matrix-värld. Alltså jag gillar inte det för att vara helt ärlig. Jag tycker mer om när man bara typ så här pausas på typ bilen. Eller du fattar vad jag menar, typ så här, man bara ser bilar köra iväg. Jag tycker det är snyggare än bara rakt in i The Matrix typ. Åh, nu är vi klarade oss precis. Och jäklar, vi fick inte jättemycket influens alltså. Men vi borde ha... Ja, vi klarade det. Bad news? Nej. Måste vi vänta tills det blir höst? Man, det är höst utanför alltså. I owe you big time for helping me out earlier. Meet me here. I want to repay your favor. For sale? Man kan köpa hus. Man kan köpa hus. Sims 2, here we go! Player has discovered the gables. Nej, vad chill, vi måste dra och köpa hus igen. Nej, alltså jag vet inte. Jag kommer ihåg att spela körde förut, Test Drive Unlimited 2. Där kunde man köpa hus, man kunde köpa allting. Och det var lite som så här. Vad heter det? Det var lite som Horizon 4. Man kunde typ så här, man hade en sån egen gubbe som man verkligen var. Och så kunde man typ så här, bjuda in folk till sitt hem och man kunde säga. Typ lite som GTA, man bjuder in folk till lägenhet. Jag älskade skiten. För då så här, bilspel är askul, men jag älskar också när man lägger in andra element i bilspel och det inte bara blir bilar. Typ GTA, alltså en av anledningarna att jag gillar det spelet så mycket, det är inte för att jag tycker om att liksom så här, åka runt och skjuta folk, utan det är för att det känns typ som ett bilspel. Det finns så mycket bilar och alla saker man gör är för att låsa upp nya saker till sina bilar liksom. Alltså jag kör ju bara uppdrag i GTA 5 för att få pengar för att kunna modda min bil. Alltså det är därför jag kör uppdrag liksom. På riktigt, och sen så kommer det så här, så köper jag shortcut så här, vi kan köpa fler bilar i GTA. Det är det vi gör liksom, vi gör fler videos då. Men så här, grejen jag älskar med GTA alla bilar och så här. Och att det inte bara är bilar, utan man får så mycket mer. Man får också liksom, oj oh, sorry. Oh my god, alltså jag, åh oh, nej, kan vi komma förbi er? Oh my lord, hur, jag tappade kontrollen av bilen, men det funkade fett bra. Kan vi bara typ dra ner? Jag kommer då! Funkar det här? Jag vill inte köra den vägen längre. Oh my god, det funkar det. Till att vi ska inte, åh jävlar, det funkar det.
Jag visste, det var tidsfrågan visst att klockan är bild. Så jag bara, vi får göra när man kan göra. Okej. Förlåt så bara. Rest in peace. Nej, men så jag gillar verkligen den här Sims-aspekten. När man kan göra andra saker, man kan köpa hus, man kan gå in i husen och man kan... Alltså inte såhär nödvändigtvis köpa kläder, inte det jag är ute efter, men ni fattar. Så att man kan köpa hus i det här spelet, jag är taggad. Alltså det låter askul. Jag vill definitivt veta mer om det och hur det funkar. Jag måste väl köpa mer hus för att få mer garageplatser. Jag hoppas nästan det, alltså. Typ. Men jag tvivlar på det. Jag vet inte varför vi ska köpa hus i spelet, men... You're not gonna believe this. The film producers bought this house to use as a set, but when filming wrapped, they just left it. I had a word, and you know what? They said you could have the house for free as a thank you for your work on the movie. Okej, det känns inte som det kommer påverka någonting de här husen, alltså. You want to buy this house for 0 spänn? Ja, men det kan vi. Excellent. Well, since this one's on the movie company, here's the keys. The Gables. Okej, det är fett. Där är grafiken, det är ju magiska spelet, alltså. If nothing okay. else, you can store your threads here. Your wardrobe is like a map of your career. Forza Horizon 2, det är klart. The more clothes you get in return. Speaking of which, I see you've already made a name for yourself before coming to Horizon UK. So, I ordered in some exclusive threads. Aha! Man får vi få ett jävla t-shirt från några spel vi spelat, eller? Nej. Va? Eller? Tvåan har jag spelat, trean har jag spelat, femman har jag spelat i ett race. Jag hade ju spelat ett race. Sjuan kommer jag inte ihåg att jag spelat. Och sexan kommer jag inte ihåg att jag spelat. Okej, okay, ja. Vi kör Forza Horizon 2. Det är en av mina favorit Horizons. Alltså. För det var så stort hopp från detta. Rewards. Oh, just det. Loyalty. Okej, så att det beror på loyalty. Åh, shit! Vi fick en Ford Raptor! Åh, mannen! Okej, vänta. Rewards based on your loyalty tier. Just det, i Forza spelet så har de så här loyalty. Så att ju mer man spelar, ju mer level går man upp. Och ju högre loyalty nivå. Alltså det är typ som så här SAS Eurobonus. Ifall du flyger varje dag hela veckan, då blir du silvermedlem. Flyger, ifall det enda du gör i livet är att flyga, då är du platinamedlem. Och då kommer du få en gratis champagne när du flyger. Inte en flaska utan ett glas. Nej, men ni fattar, då får man tillgång till lite extra grejer. Så att de har typ samma system här. Jag har spelat Forza sedan jag var 2 år gammal, så att vi ligger bra till, okej? Okay? Forza Motorsport 7-shirt. Forza 3-shirt, okej, okay, så vi får massa t-shirtar. Poppen Locker Mode, Clock Tower Horn, inget speciellt. Men så att det som är speciellt har vi har fått Super Wheelspins, typ 10 stycken, jättenice. Och en Raptor. Holy shit, det är spännande. Kan vi... Auction House Auto Show är utblockerade. My Cars. Men vart är Raptorn? A new car! Där är den! Hej! Vad nice, get in car. Ja, det är klart det ska. Jag åkte en sån här i England också under eventet. Det var den enda Raptorn de hade i hela Storbritannien. För att det var den senaste modellen. Jag ska inte ljuga mer. Den här bilen är helt sjuk. Alltså jag tycker... Jag känner själv att jag inte skulle kunna köpa en sån här bil i verkligheten. För att det är lite så här. Är man snickare eller ifall... Alltså det är så här ryktet. Det är såhär, men riktig penis för länge. Alltså jag läste vad de säger. Eller typ så här, hade jag varit en snickare och behövt ta utrymmet. Men alltså ha en sån här och glida ut på Hornsgatan. Det är såhär, vad ska jag med den till? Men det som var sjukt med den när jag åkte det, som typ så här fick mig ändra tanken på den, var... Alltså det här var en stocktruck. Alltså en truck man bara köpt. Alltså det vi gjorde med den här trucken, jag skojar inte när jag säger det, vi flög i den. Alltså jag satt i passagerarsätet och vi flög. Alltså de hade byggt någon sån här från, det var så här hill climb fast ner. Så vi åkte från toppen av backen hela vägen ner och racade mot en svävare. Jag vet hur coolt det inte är. Men då när vi gjorde det i alla fall så... Alltså vi hoppade på hopp, vi driftade runt kurvor. Vi körde rakt igenom lera, rakt igenom smuts, rakt igenom allt. Och det var så fett. Alltså det var så fett. Och jag frågade, han bara, nej men det här är en stockbil liksom. Det är så här den kommer från fabrik. Jag bara, aha. Okej, så du säger Matti, för att köpa en sån här bil så kan jag gå ut och göra sånt där på helgen. Han bara, åh gud ja. Jag tar den liksom. På riktigt, alltså det var kul. Det var riktigt kul ska du veta. Och den klarade av det, man kunde misshandla den här bilen. Den bara, det är en fara, jag är byggd för det här. Och den är byggd för det. Och vänta lite, blir det höst nu? Oh my god, det blir höst. Grillen. Hej, vad är det här? Chilla, jag älskar spelet alltså. Det här är nice. Jag är riktigt taggad på det här och uppleva så här säsongerna på riktigt i spelet nu. Jäklar, hela kartan är annorlunda.
close to qualifying for the next round of the Dirt Racing Series. You should come back to Tarnhouse, it's completely different in autumn. Oh my god, vad coolt det är. Alltså det är så coolt här nu. Hey Maurice. Jag har fått lite... If you're into drum and bass, then tune into Hospital Records. Det är en bra kanal. Hey, vad nice. Okej. Fett. Ja, jag gillar alla radiokanaler. Tyvärr kan vi inte spela musik. Då kommer jag bli stämd och kommer få bo i en låda liksom. Så att jag tackar dig till den. Men jag önskar, alltså jag kommer någon gång när jag sitter och spelar Forza Horizon utan dig, då kommer jag sitta och lyssna på alla radiokanaler och bara må så bra. Och sen så också kommer jag, då som en fråga snackar om in. Förlåt Willem. Snacka om innan så finns alla de här spel liksom typ på Spotify så vi kan gå in och lyssna på. Så jag ska lyssna på den här bilen sen också. Holy shit vad den här bilen är stor. Den är inte alls lika nice i spelet ska jag säga för alltså. Jag är redan uttråkad med den här bilen. I verkligheten är den skitkul men i spelet det är tråkigt som jag. Det känns som att köra en isbit. Den är jätteseg. Den är lite seg men det är såhär. Jag vill hoppa in i Subardian känner jag liksom. Det känner jag verkligen. Men den är cool. Men just själva grejen att köra offroad rent sånt här i verkligheten har inga problem med bilar. Det var bara att göra. Det var inte ens att tänka två gånger utan bara hoppa på. Och typ köra genom vatten, hoppa, flyga och sådär. Det var så här, det var det vi gjorde helt seriöst. Alltså exakt det vi gör nu. Och det var det som var så fett att man hade bara en vanlig bil man hade köpt från fabrik. Man hade inte byggt något offroad monster eller gjort något sånt utan det var bara tuten på gatan och eller på skogsvägar. Jag vet inte riktigt mycket sån här bilar drar i den. Jag tror inte jag vill veta det heller. Men jag kan tänka mig att det är rätt saftigt. Jäklar, okej, huset vinner. Men jag kan tänka mig att det är rätt saftigt. Lär det vara. Typ så här 8 liter mil. Nej, jag skojar. Det blir lär dra asmycket alltså. Lär dem göra. Okej, vi ska i alla fall fram hit. Jag hoppas att vi kan byta. Oh my god, vad är det här? Vad är det för jäkla är det 2 stycken till? Här känner jag mig speciell alltså. Det är så här man känner sig när man är så här snickare och går tillbaka till fikakontoret och alla har exakt likadana Raptors. Sen är det någon som kommer en Dodge Ram och man bara, du, bravo. Jäklar, okej, jag hoppas vi kan byta om till Subaru. Det borde vi kunna göra, eller hur? Alltså. Jag tror vi bara gillar det. Jag försökte kolla lite på instället men såg ingenting som var så här change car eller någonting. Så jag tror vi får träna. Det blir spännande. Jag tänker att vi uppgraderar, alltså jag vill ha lite mer acceleration i det. Det är det, jag känner att den flyger inte riktigt iväg. Så, alltså Subaru är ändå så här. Krocka in i väg så ingen, eller krocka in i väg så ingen fara för att vi är iväg på en sekund igen. Holy cow, när det är samma race vi körde på innan nu. Det sa han så jag verkligen, han sa att det är annorlunda ut under hösten. Ej, vad coolt, jag gillar det här. Det här är riktigt, alltså kolla lite den här bilen ser ut jämfört med våran. Vad är det för monster vi har? Så stora var de inte i verkligheten. Alltså det är stora bilar, men jag tror den skulle så här. Jag tror den skulle bli chockad av storleken, men de är inte så gigantiska man kan tänka sig. Men man sitter riktigt bekvämt, det gör man. Man sitter riktigt bekvämt. Men de är, alltså när man jämför med den här lilla gula Mini Coopern som det ser ut som, fast det där typ är en så här offroad Land Rover Jeep eller någonting. Så ser det mycket större ut än den här alltså. Men det är biffiga bilar. Men de är coola alltså. För Raptorna, så har man en matt svart Raptor, då kissar man på sig alltså. Jag skulle aldrig våga se en sån. Fattar jag ute så här helt ensam ute på så här övergivet fält eller någonting. För ni vet sånt man gör mitt i natten, man hänger på övergivna fält. Och så bara hör ni så här hur en Raptor bara startar och bara man ser lamporna, jag skulle kissa på alltså. På riktigt, det vore så creepy. Feta bilar, riktigt feta bilar. Jag ska köra klart det racet så hoppas att vi kan hoppa in i vår Subaru. Eller ifall vi kan gå och shoppa lite ny bil, eller ifall vi kan modda upp vår Focus. Någonting av de sakerna är jag taggad på att göra alltså. En annan grej också jättetaggad på att göra hörni är att kolla wheelspins. För där tänker jag att vi, som jag sa i början, vi fick ju typ 17 stycken super wheelspins. Jag menar ifall vi kan låsa upp lite några av dem, då snackar vi om att vi skulle kunna få ett nice grejer. Okej, vi vann den här. Vi fick 15, alltså vi är 200 000 spänn. Vi borde kunna göra något kul med de pengarna. Vi fick lite influence. Vi fick 3 och 5. Hur mycket uppe nu? Vi var nästan level 3 och vi gjorde där Dirt Racing round 2. Okej, 10 000 till, oh my lord. Och där får de dans. Okej, så man kan grinda dem alltså. Okej. Och nu hör jag något.
My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase. Ooh, showcase. You? Convince me. Beck tells me you're in round two of the Road Racing Series. Nice. And Joel mentioned that someone named Mike Steele is after you about a stunt thing. Speaking of stunts, Jay's on the hunt for our next stunt hero. And Alex says he's ready to kick off round two of dirt racing. But he's really excited to get going on the cross-country series. Vad nice det här är, alltså. What are you waiting for? Alltså, mycket ny skit fick vi inte vi. Okej, så vi har cross-country series. Det jag är taggad på, det jag fick. Den här, The Stunt Driver, spännande, spännande. De här hoppen måste vi göra. Och sen det här race där uppe. Och Lakeside Sprint, ja, det måste vi göra. För då får vi 13 000 influence behöver vi för att komma vidare. Men först och främst kan vi spinna lite wheels. Spin that wheel! Kom igen. Vip rewards, åh, ja! Åh, vänta! Okej, auto show är open. Vi fick Vip reward. Vill du ett Forza Horizon 4 till och till mikrofon? Nej. Right this way. Let me show you around. Let me show you around. Vad är det här då? Lake Lodge, 5 miljoner! Eller vad? Visit to purchase. Aldrig i livet, man. Läser det, var det 5 miljoner? Okej, så bilar går och köpa det. Ej, vad nice. Okej, kan vi wheelspinna? New content has been added to your profile. Oh my god, vad mycket saker som händer! New cars have been added to your garage. Vad är det som händer? Oh, vad nice! Ja, oh, kolla, nu har vi låst upp spelet. Drone mode, Horizon Life, Team Adventure. Vänta, marketplace här. Super wheelspin. Oh my god, vi har wheelspins. Vi har det. Message center. Vad har hänt här då? Har det något hemligt? Up to date. Okej. Okay. Gifts. 2 super spins. Spin that wheel. Vi spinnar. Vi spinnar. Oh my god, vad coolt det här är. Wait till you try the Horizon super. Får vi någonting? Same principle. Oh, fick vi support? Oh, jäklar. Det här är sick. Det här är sick. Vi fick en Subaru och vi fick 300 000 och vi ska snurra igen. Det här är nice, bro. Det här är nice, nice, nice. Ford Ranger. Jag vet inte, jag gillar Ford Raptor, men Ford Ranger, den där går gränsen, så jag tycker inte den är något vidare. Tyvärr, det är ändå säkert, kanske kan sälja den, jag vet inte. Nej, jag kan inte sälja bilar, spela. Ford Falcon 190 Hotline. Nej, är det Drake Dunsen? Hotline Bling, okej. Okay. Mycket pengar, men inget jättespeciellt. Sista spinnet nu, sista spinnet. Vad får vi, vad får vi, vad får vi? Åh, va? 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 Nej! Nej, skojar ni? Skojar ni min... Va? Guden? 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 Det är lugnt, ni kan tacka mig. Varsågod. Jag har fixat oss. Vi är redo för Forza nu, alltså. Vi är... What? Alltså, what? Oh my god. Nej, vad är ens livet, mina vänner? Vad är ens livet nu? Vet ni vad vi fick för bil, eller? Vet ni vad vi fick för bil, eller? Var det någon annan som såg det där? Var det någon annan som legit såg vad som precis hände? Va? Nej, vad sjukt. Nu ringer det här. Jag ska bara svara. Ja, den som jag ringer kommer få sig bra nyheter. Okej, ingen annan som hände. Det ringde. Oh my god, är det här svävarna eller? Och vi har hinnit ett... Det som hände, mina vänner, är att det finns ju... Oh my god, alltså. Vänta, måste vi 44... Ska vi åka hit? Jag tror det som hände var att vi fick en så bra bil, så att vi levlade upp så himla mycket, så att vi har redan kommit vidare till nästa steg. Jag är inte helt säker, men jag tror det som hände. Oh my god, alltså bilen vi fick, okej. Okay. Pausa här. Jag antar att det funkar likadant i Forza Horizon 4. Men i Forza Horizon 3 så introducerade de någonting som heter Horizon Edition. Som var speciella bilar. De hade typ en såhär bonus. Typ såhär, har man en såhär Ford Ranger, så kanske, eller Ford Raptor, så kanske finns en såhär Horizon Edition. Som är skitsällsynt. Men grejen är att man har en sån, så kan man alltså, vad heter det? Man kan typ så här få typ så här varje gång du står sönder väggar någonting så får du typ någon extra bonus som är jättebra. Såna bilar var asbra. De var jättedyra också. Alltså de kostade flera miljoner att köpa ifall man inte hade tur att få en wheelspin. Så jag kommer ihåg, vi köpte jättemycket olika Horizon Edition bilar och jag letade efter dem som en galning. Nu fick vi precis vår första Horizon Edition bil. En Aston Martin Vulcan. Alltså va? Jag är inte helt säker. Men ifall det är som jag tror det är, så är vi helt klara för spelet. Vi behöver aldrig någonsin köpa en bil igen, typ.
Oh my god. Mina vänner, i nästa avsnitt så ska vi torska den. Vi har 700 000 på banken också. Det här är jättesjukt. Vilka jävla start på ett spel. Ta hand om er, vi syns i världs. Tja.